Men det är alltid med. Jag vet att det är tråkigt. Men skitma, jag är jag. Hej, mitt namn är Moa Frikraft. Men det vet ni. Ha. Jag skulle bara se om ni var med. Idag har jag ingenting att prata om. Men jag pratar ändå. För det är roligt att YouTube. Och det står ju på schemat. Och ni blir ju glada. Jag har lite svårt att prata idag eftersom jag har en stor jäkla blåsa i munnen. Hur har jag lyckats få det? Undrar ni. Och det undrar jag också. För jag har ju inte ätit någonting. Eller jag kommer inte ihåg, men det är ju mycket som händer i mitt liv. Eller mitt privata liv. Det är därför jag är så förvirrad just nu också. Och nu ser jag att det är 30 grader ute. Och jag är inne liksom. Det är för jävligt det också. Men nu tillbaka till blåsan. I min mun. Här nere tror jag att det är. Ja, typ. Där var den. Aj, fan. Hela mitt liv har jag haft problem med munblås. Och så heter det. Men jag har inte riktigt, eller förr i tiden, så visste inte vad det var. Men nu kanske jag vet vad det är. Men, eller jag, oftast när jag inte äter ren mat, inte renare, utan ekologiskt och sånt, så får jag blåsor. Och när det händer saker i mitt liv, nya saker, både positiva och jobbiga saker. Då kommer ju min inre stress på lite sådär. Och då kommer ju mina blåsor till följd av det som händer yttre och inre. Min kropp är så fantastisk. Alltså den kan man ju läsa av liksom. Fast jag glömmer ju bort det själv. Jag bara kör på ändå. Och sen får jag hoppas att det går bra. Och det har ju gått bra. Eller ja. Skitsamma egentligen. Jag lever. Och det hoppas jag att du också gör. Lever livet. Följt ut. Men jag tycker inte det händer någonting i mitt liv. Jag tycker det bara står och stampar liksom. Men snart om 3 veckor cirka så är det ju bokmässan i Göteborg. Och då ska jag vara där alla dagar. Alla dagar. Nu får jag verkligen prata tydligt. Eftersom jag har den där jävla blåsjäveln i munnen. Och min monter är E01:32. Alltså ett E liksom. E01:32. Jag skriver det där nere också. För nu vet jag inte hur jag låter. Idag är det ingen jul med mig, tror jag inte. Inte vad jag ser i kameran. Jag ser inte mig själv i kameran eftersom jag inte filmar. Jag får hjälp av min personliga assistent. Och filma. Ja, det får jag. Alltså, jag är så tom i huvudet idag så att jag vet inte vad jag är. Hittar eller var jag bor.
Jag tror att jag bor här inne, men ja, det är jag säkert. Ja, men det är jag. Ja. Men bokmässan. Det ska bli roligt. Det ska bli roligt att vara där i år igen. Och nu har jag ju två böcker. Två lite olika böcker, men ändå självbiografier om specifika livsöden, mitt livsöde. Jag orkar inte gå in i det på dem just nu. Det har jag gjort. Om ni kollar på min YouTube-kanal. Jag kommer inte ihåg vad jag heter på YouTube. Men om ni kollar på min kanal så kommer ni se att en video heter Synlig fast osynlig, en dotters tankar om sina pappor. Och den andra videon heter Synlig fast osynlig i svaghet och styrka. Och det är titlarna på mina böcker. Så där beskriver jag lite mer om mina böcker. Då slipper jag det idag eftersom jag inte vet vad jag säger. Men det är tradition. Men kolla på min kanal här på YouTube. Och sen så får ni avgöra själva vad ni tycker. Nu ska jag nog vila, eller så ska jag se på. Jag vet inte riktigt, men min ADHD säger jag att jag ska köra på. Medan inte jag, vilket som säger. Ja. Skitsamma! Nu ska vi avsluta, tror jag. Eftersom jag inte vet någonting. Så ha det bra! Ses nästa vecka! Puss, puss!